Magnus av Frodenqvist. Fairy, nu så är vi här. Hallå, det är jag som är Magnus av Frodenqvist. Jag vill köpa tacos här, har ni det eller? Va? Vägrar ni att sälja till mig? Varför då? Förklara detta nu. Annars blir jag aggressiv och besviken som fan. Och det kan jag garantera att ni inte vill uppleva. Ja. Va? Tror ni att jag är kriminell? Det är ju inte sant. Jag är ju fan deltidsadelsman och kulturrelatist. Va? Säljer ni inte till mig ändå? Vad jävla dåligt. Då slår jag ner er, förstår ni? Det där förtjänar ni. För att ni är så jävla taskiga mot mig alltså. Tack ska ni ha, tack ska ni ha.